varenda gram räknas, för att det kommer du att behöva förflytta dag ut och dag in, timme ut och timme in. Och som exempel så har jag med mig 4 kassonger som ska räcka till de här 4 månaderna. Hallå, den är här nu. Tältet. Under själva äventyret så kommer jag bo uteslutande i tält. Och dels för att jag tycker att det vore ett väldigt dåligt äventyr om jag bodde på folks soffor och grejer hela tiden. För det känns inte så himla imponerande. Men också för att jag vet aldrig på förhand hur långt jag orkar ta med en viss dag. Så att då på förhand bestämma ett boende vore ju helt idiotiskt. Det är så himla, himla fint också. Häng på. Så här är inte mitt stoltaste perspektiv direkt kanske, men om vi kollar upp, ändå ganska ballt. Det är jobbigt när det regnar bara. Mycket av träningen är ju basträning i form av basstyrka och baskondition. Och sen nu när gatorna börjar bli sopande framåt våren så är ju mycket sportspecifik träning där det handlar om att åka med full utrustning. Ryggsäcken vägde ju ständigt någonstans mellan 22 och 24 kilo. Och jag väger ju någonstans runt 75 pannor och addera då 25 kilo är ju att dra på en tredjedel av kroppsvikten. Och sen står jag hela tiden på ett ben så att, nej, det var stökigt att ha ryggsäck hela tiden. Det är ju tufft mentalt såklart att göra ett sånt här äventyr. Eller jag upplever att det var svårt att träna mentalt inför det, annat än att man faktiskt körde. Men när du väl är ute på vägarna och inte vet var kommer jag bo i natt, hur kommer det gå i natt, hur kommer jag ha mat, kommer jag ha vatten. Det är ju först då på plats som du verkligen vet vad det innebär. Och det tuffa är återigen inte det fysiska, utan det är att åka runt någonstans utan mobiltäckning och leta vatten. Jaha, här har vi grejerna som ska ner i ryggen. En massa prylar. Och en himla massa supergott käk, va, eller hur? Och här borta har vi kläderna. Och här har vi mitt hem. Hurra! Kolla det här tälttaket. Här ska man inte snuska sig i onödan. Om man inte vill ha publik bakifrån. Jag tycker att det ska bli ganska skönt att rå mig själv och klarar jag allting galant så har jag mig själv att tacka. Och går det åt andra hållet så är det mitt eget fel. Då kan jag inte skylla på någon eller något. Två timmar tog det. Tills det första jävla misstaget. En grusväg.